britter och yankees och allt. Ja, med tyskar och med portugiser. Det var hemskt när man gick utan hyra och svalt och fick smörja av Antwerpens poliser. Men det värsta var nog när vi hade gjort rent i ångpannorna ner i Bordeaux. För jag somnade i kitteln och hörde för sent att man luckorna skruvades på. Ja, jag vaknade när vattnet blev påsläppt, you see, och kamraterna eldade under. Det var kolmörkt i kitteln och vattnet det steg, så jag flydde ju högst upp in under. Men där var det ju stopp, där var man luckan på, och jag tänkte, nu är det nog klokt. Charlie Barr, att du kvickt läser upp Fader vår, för här blir du ju levande kokt. Som jag läste min bön fick jag höra ett ljud. Det var någon där uppe som knackade. Och så öppnade någon luckan och skrek, herregud, här är Charlie ju kvar med sin hacka. Det var Danke men själv, han var skotte, you know. Och se hackan jag hade var hans. Det var den som han saknade, men medge ändå att det samtidigt gav mig en chans.